Marklund och Hafsdalen i samarbete med Almi, företagspartner. Upphandlingsdialog Dalarna. Företagarna Dalarna och Bilstjärnan. Tommy, nu startar höstens 6 avsnitt av Marklund och Hafsdalen. Vad ser du mest fram emot? Ja du Pelle, att höra de underbara och häftiga företagarhistorierna. Men också intressant med de teman som programmen har. Hur löser man ett generationsskifte bäst? Hur kombineras ett starkt intresse med företagande? Vilka är de bästa upphandlingsråden? Och vilken är den bästa vägen till en bra finansiering? Det är några av de teman som vi ger er svaren på. Ja, det känns som att såväl företagare som andra kan få god hjälp och underhållning och inspiration. Nu kör vi! Bollinge Bil och Byggnadsglas startades 1988 här i Åselby i en källare. Men har sedan växt och flyttat in i nya lokaler. Och vi är idag 23 anställda och gör jobb inom vanligt glasmästeri, bilglas, vi byter vindrutor, men även på större fordon. Vi har ett eget center för bearbetning av aluminium, så vi gör aluminiumpartier. Entrépartier, entrédörrar, glas och aluminium, glasfasader, skyltfönster. Sen har vi även plåtslageri. Så primärt så gör vi de egna jobben inom plåt. Alltså de jobb som vi utför så sköter vi plåten runt omkring dem. Sen har vi även en smidesdel och vi jobbar med plast. Det är ett ganska brett bolag. Min företagarresa startades egentligen för 6 år sedan. Då jag klev in som delägare i Bollinge Bil och Byggnadsglas. En vän som jag gick i gymnasiet med parallellt har hållit på och drivit Bollinge Bil och Byggnadsglas. Klev in i det och behövde hjälp för att det växte. Bil och Byggnadsglas blev större och tyckte att jag skulle hoppa på. Och då gjorde jag det, och det är 6 år sedan ungefär. Lyckligast som företagare är jag nog när vi har presterat och gjort ett bra jobb. Egentligen där det har gått från akt till limpa. Det vi har lyckats gjort kunden nöjd. Det har funkat bra samarbete mellan de som har utfört arbetet och återkoppling från att kunden är nöjd. Då känner jag att vi har lyckats. Ja, då är vi tillbaka här i studion vid Stabergs krog. Känn er mycket välkomna till ännu ett avsnitt i serien Marklund och Hafsdalen. Den här gången är temat offentlig upphandling. Vi säger varmt välkommen till Lotta Lundgren som äger och driver företaget Easy Living Lägenhetshotell. Var det rätt? Det är rätt, helt riktigt. Och Niklas Engerfeldt som är en av 2 delägare i bolaget Bollinge Bil och Byggnadsglas. Här i inledningen av programmet så fick vi ju se ett litet inslag från Niklas företag. Men Lotta, dig vill vi höra lite mer om nu och ditt företag. Berätta om Easy Living Lägenhetshotell. Vad är det för någonting? Ja, det är som namnet tyder lägenhetshotell. Jag startade bolaget 2016 med lite uthyrning av minibussar faktiskt som övergick till försäljning av bättre begagnade bilar. Men tanken fanns hela tiden om att ha någon form av boende, bed and breakfast, lägenhetshotell, hotell. Så den processen fanns alltid med, men det behövdes lite kapital. Därav började jag med de här bilarna i samarbete med min man som har rekondfirma. Sen dök det här lägenhetshotellet upp där fastighetsägaren behövde hjälp med uthyrningen. Och då sa jag att jag är intresserad. Och det gick på en vecka att vi körde igång. Han var mitt i en renovering av det här lägenhetshotellet som ligger centralt i Ludvika. Och det är 9 våningar fördelat på 51 enheter. Våning 7-9 var klara när jag kom in. Resten var under renovering. Så det var en tuff början att sitta mitt i renovering. Och det är ett betonghus.
Så jag hade både hörselproppar och öronkåpor ett tag där när jag satt på kontoret. Det här är 2,5 år sedan och det är färdigrenoverat och vi har avtal med lite olika kunder, största kunder ABB. Och det går riktigt bra att göra. Kul. Ja. Berätta mer om bussarna. Ja, precis. Vad var det för? Det är så här, jag har varit engagerad i mina barns handbollsförening. Och där saknades det bussar till matcher. Och det var lite så idén föddes, att nej, men vi köper på oss några bussar som vi kan hyra ut. Och sen var det flera företag som ville hyra de där bussarna och flera föreningar. Och det där utvecklades lite grann sen till att kapitalet byggdes upp. Vi kunde investera i lite olika bilar som vi sen sålde via Blocket. Så att det var väl aldrig riktigt kanske min grej, men jag gillar affärer. Bilar är väl kanske inte jätteintressant så, men just den här servicen som man kan ge människor och själva businessen i det hela, och inte just det här att kanske tjäna mycket pengar, det är inte det det handlar om, utan det är mer interaktionen med kunderna. Har du alltid drömt om att bli företagare? Ja. Jag är uppvuxen i en familj där min pappa var egen företagare under hela min uppväxt. Han hade en cykelaffär, så där har man ju fått varit med och hjälpt till. Och det var inget glamoröst överhuvudtaget. Butikstider och mycket sena kvällar och nätter och sådär, och säsongsbetonat. Men ändå, någonting fastnar i alla fall. Och det är väl också att det bygger på ett intresse naturligtvis för det man gör. Hur nöjd är du med att det har blivit som det har blivit? Jättenöjd. Jag skulle inte vilja göra något annat. Jag skulle ha hemskt svårt att gå tillbaka till att vara anställd till exempel. Så att nu är det ju idén, nu har jag hållit på med det här i 2,5 år just med lägenhetshotell. Jag känner att det är exakt det jag vill göra. Så att nu har jag lite ytterligare planer på att utveckla det här med att investera i lite fler fastigheter och så. Ja, tänkte just fråga det. Ja. Hur ser det ut om något år tror du? Nej, men då har nog jag även någonting utomlands. Spännande. Ja, så det är tanken. Sen har jag anställt en tjej också från 1 oktober. Hon har jobbat extra vid behov. Så att nu kommer hon in. Jag har varit själv hela tiden och känner att för att jag ska få... Det är jätteroligt och jag känner att jag har tid. Men för att jag ska få tid till att utveckla min affär så har hon kommit in och axla mycket av receptionstiden och är på plats, så kan jag få möjlighet till utveckling. Hur lycklig är du över att vara företagare, Niklas? Jag är tvärnöjd. Så den liksom situationen är idag, jag skulle aldrig riktigt kunna gå tillbaka till vara anställd. Finns det stunder då man är mindre nöjd? Egentligen, det fina med att vara företagare är ju att du kan ju inte gå och gnälla hos någon, utan det är ju upp till dig själv allting. Alltså eget mående, egen inställning, allting. Så att jag gillar ju liksom den tanken och den situationen. Att ta tag i det själv liksom. Så att det är inte lönt att gå runt och vara missnöjd eller tycka att det är jobbigt. Eller. Jag styr ju min egen lycka lite grann. Så att, tillsammans med alla anställda. Men liksom just inställningen och hur man tänker kring saker och ting, om det är motigt eller jobbigt, det går ju att påverka och det ligger i ens egna händer. Berätta lite kort om hur det går för Borlänge Bil och Byggnadsglas. Hur har utvecklingen varit de senaste åren? Ja, men det går bra. Vi ökar ju stadigt för varje år och har gjort så de senaste åren. Så det är med positiv känsla som vi växer och går vidare och nyanställer och så. Så att, men i lagom takt och i en takt som vi känner att vi klarar av och har kontroll över. Som företagare, man får ofta frågan, vad är det som driver dig? Jag ställer det till dig, Niklas. Vad har du för drivkraft? Vad är det som får dig att kliva upp och vara positiv varje morgon? Ja, men dels är det nog en vinnarskalle. Jag tycker om att vinna. Har jag nog alltid gjort och varit ganska envis och sådär. Och gör bra resultat. Och att saker och ting går bra, att vara med i ett vinnande lag. Det har nog alltid drivit en. Så det är det som är den största drivkraften. Faktiskt.
Ställer samma fråga till dig. Vad är det som är den största drivkraften i ditt företagande? Det är nog det här att kunna få styra sin egen tid. Och jag kände att jag har jobbat på ställen där jag har gett väldigt mycket av mig själv, även utanför arbetstid så att säga. Och så har jag familj med barn och kände att jag vill kunna anpassa min arbetstid ut efter familjen så att de kärnvärdena finns kvar. Så att det har varit min största drivkraft. Sen att få göra någonting som jag verkligen tycker är roligt och som Niklas också säger, att man får ju lösa problemen själv. Man lär sig fruktansvärt mycket längs med vägen. Och jag älskar att utvecklas och utveckla. Så att, och så får man bestämma själv. Om man varit anställd så ska alltid beslutet gå 3, 4, 5 vändor innan det kommer tillbaka. Det blir väldigt kort beslutsväg när man är sin egen. Det ska ju handla om offentlig upphandling i det här programmet. På en skala 1-10, hur bökigt och krångligt trodde ni att det var med offentlig upphandling för x antal år sedan? Vi börjar med Lotta. Ja, det var nog 10. Alltså om 10 då är det väldigt jobbigt. Ja. Det visade sig att det var det inte. Och det var ju mycket för den snabba återkopplingen som man har fått vid eventuella frågor som uppstod under processens gång. Så att det har, jag är helt novis på upphandling. Så att när Ludvika näringslivsenhet hörde av sig och sa att nu finns det en upphandling för hotell och konferens. Och gick in och tittade, då var det för sig, orkar man så. Men så fanns det en kontaktperson och just den snabba återkopplingen där gjorde det väldigt, väldigt smidigt. Mm. Niklas, på din skala? Innan man gick in som företagare så då var det nog säkert 9-10 eller någonting sånt. Eller det där kanske inte är någonting liksom för mig. Så, okunskap och lätt, tradigt, byråkratiskt. Så var nog inställningen. Hur många företagare där ute tror ni misströstar och inte ens börjar med en offentlig upphandling? Niklas? Det kan nog vara en del. Det kan nog vara många som kanske inte heller går in och kikar på en upphandling. En annonserad upphandling. Det är nog mycket möjligt att det kan vara så. Har du någon idé, Lotta? Ja, men jag håller med Niklas där. När jag själv fick frågan att och länk skickad till mig, gå in och kika, så var det så här, det allra första som dyker upp är de här paragraferna. Och det sitter lite i bakhuvudet att jag verkligen läser det här. Men snabbt så såg jag i alla fall i den upphandlingen som jag tog del av, så var det väldigt kronologiskt och väldigt enkelt att få informationen och förstå informationen. Så det handlar nog om att man ska våga börja lite grann, tror jag. Mm, du säger någonting där att våga börja. Ja. Vad är liksom, om man sitter och funderar på det här och man kanske är orolig, bekymrad eller man vill inte ens ge sig in på det. Vad har ni för råd att ge? Alltså, som företagare har man oftast ganska tajt dialog med näringslivet ändå. Om man har kanske kontaktperson, så då skulle jag göra så att jag ringer den första kontaktpersonen som jag känner att jag har en bra samverkan med. Sen kan man få vägledning ut efter det, vem man ska fortsätta att prata med. Det tror jag. Ja, jag håller med. Vår första upphandling som vi gjorde, eller offentlig upphandling som vi var med i, tog emot, öppna upp, skicka iväg till vår jurist eller den vi har som samarbetspartner inom juridiska frågor och bara skrik till om det är något som är hemskt som vi bör ha liksom heads up på, annars så kör vi liksom. Så att det var ju så vi gjorde liksom, för att kunna komma in i det. Så ta hjälp av någon man litar på. Jättebra. Det vi hör här är att ni hade ju en förutfattad mening initialt och vi uppfattar det, och det verkar kunna vara så att man har det av olika orsaker. Sen är det inte riktigt så. Ta med oss lite mer i resan, för det verkar ju vara någonting väldigt bra och positivt. Det är kanske inte så svårt som man först tror.
Nej, det är det inte. För mig gick det på en vecka att ha det färdigt. Och då tror jag att jag mejlades med den här konsulten som jag hade 20 gånger. För att det var mycket som skulle, kriterier som skulle uppfyllas. Och jag kunde inte uppfylla alla de kraven. Men det finns ju liksom ett dialogfönster eller vad man ska säga. Så att den upphandlingen som jag deltog i, där är avtalsstart 1 april nästa år, 2022. Så att här fanns det liksom möjlighet att starta processen och så länge man själv har en plan för att uppfylla alla kriterier så var det okej. Så att jag hade kontakt med en konsult som var, hur hon var tillsatt vet inte jag riktigt, om det var från upphandlingscenter eller om näringslivet, det var en viss samverkan där tror jag. Men hon var ju superbra att göra med. Nu har ni fått höra Niklas och Lotta berätta lite grann om upphandlingsdialog Dalarna, eller UDD som det förkortas. Nu ska vi besöka Upphandlingsdialog Dalarna och höra lite mer vad det innebär. Det viktigaste syftet med Upphandlingsdialog Dalarna är att fler små och medelstora företag ska delta i den offentliga upphandlingen. Så man kan säga att det är ett näringslivsprojekt. Men för att nå dit så måste vi ha flera olika aktiviteter. Vi har bland annat då anbudsskolor där företagare kan vara med. Det är cirka 4-5 timmar. Och då får man en grundläggande utbildning i offentlig upphandling och kanske känner sig lite mer hemma att vara med och lämna anbud. Men vi har också ett individuellt stöd. Helt gratis är det här på 5 timmar där man kan få direkt hjälp. Om man hittar ett bra anbud och tänker att det här skulle passa mitt företag. Det offentliga gör upphandlingar för typ 20 miljarder kronor om året i Dalarna. Och de här pengarna vill ju vi gärna stannar här i regionen så att de företag som är här ges de bästa förutsättningarna att kunna vara med. Hur man gör för att vara med i projektet, då kan man gå in på vår hemsida och titta där för att vi har otroligt mycket aktivitet på gång. Dels har vi de här anbudskurserna då direkt riktade till företagare och det individuella stödet. Det här är bra affärer för företagarna att vara med i. Det offentliga är en bra kund. De levererar pengar. Du behöver inte vara orolig att de går i konkurs. Så att har du väl fått in en fot i den offentliga verksamheten som företagare så har du en bra affär helt enkelt. I samtliga våra program finns Almi Företagspartner med och ger sina tips och råd. Nu ska vi höra vad David Nordlund säger om det här med hållbarhet som ju är så viktigt när det gäller offentlig upphandling. När det gäller upphandlingar så är hållbarhet idag otroligt viktigt. Det finns nog ingen som har varit med i en upphandling som inte har stött på att det krävs att man har en policy eller att man har ganska klart för sig hur företaget bedriver sitt hållbarhetsarbete. Inom Almi brukar vi prata om social hållbarhet, ekonomisk hållbarhet och naturligtvis miljömässig hållbarhet. Och ibland så kan man ju få intrycket av att hållbarhet är ett stort, diffust, svårt område. Men det går faktiskt att tratta ner det rätt ordentligt. Det är inte så krångligt. Vi brukar titta på relevans. Och här pratar vi om relevansen för företaget, för företagets affärer. Vi pratar också om relevans för företagsintressenter. Och intressenter, det kan man väl säga enkelt uttryckt, är kunder, leverantörer och det kan också vara ägare och andra grupper också naturligtvis. Vi pratar också om samhällsrelevans, det vill säga vilket värde kan företaget bidra med till samhället genom att adressera ett visst hållbarhetsområde. Och det här kan ju också vara ett sätt att faktiskt eliminera eller förebygga eventuella affärsrisker. Vad händer om ni inte tar tag i det här? Ibland kan jag uppleva att debatten har kantrat lite. Just att
hållbarhet och lönsamhet är motpoler. Jag vill faktiskt hävda att det är precis tvärtom. Idag ställer ju konsumenter och kunder i övrigt större krav på sina leverantörer. Ställer frågor om varornas ursprung, vad de innehåller. Och det här blir viktigare och viktigare. Är man inte på det här, då kommer man ohjälpligt på efterkälken. Och då tappar man lönsamhet. Inom Almi så har vi väldigt bra verktyg och kompetens för att kunna stötta er i processen. För att komma igång med arbetet. Framtidens företagande är hållbart. Och när vi tänker efter, det är faktiskt i framtiden som vi ska tillbringa resten av våra liv. Närheten till våra kunder är det som ger oss förmågan att lämna kvalificerad och relevant rådgivning till både privatpersoner och företag. Och du som kund har alltid möjlighet att träffa den som tar beslutet och inte ett ombud. Och mötena sker där du önskar. Det kan vara i appen, på webben, via telefonbanken eller på något av våra kontor. Handelsbanken är idag en av världens mest hållbara och stabila banker och vi har för 10:e året i rad blivit utnämnda till Sveriges bästa småföretagarbank, vilket vi är otroligt stolta över. Och på vår agenda för framtiden så står hållbarhet och nära kundrelationer allra högst upp och vi hoppas självklart att ni vill vara med på den resan. Så tveka inte att höra av er till närmsta handelsbankskontor i Dalarna så ska vi göra vårt bästa för att hjälpa just dig. Vi hörs! Nu sitter Kerstin Angberg Morgården med oss här i studion. Det låter ju väldigt bra det här med det här stödet som Upphandlingsdialog Dalarna ger. Den här dialogen mellan företagare, företag och det offentliga. Hur bra skulle du säga att det här projektet har slagit ut? Hur bra är det? Det är jättebra. Jag kan ju också säga att det finns ingen annanstans i Sverige. Man kan ju tro att det här är något som pågår i alla län och alla regioner. Men det här är unikt. Och det är ju för att man har sett offentlig upphandling som en regional tillväxtfråga. Och det är ju länsstyrelsen då som har haft olika projekt. Och nej, det är jättebra. Vi får hur mycket bra respons som helst. Vi fick ju en bra bild här i inslaget om vad ni gör och vad ni kan göra. Vi kommer säkert in på det mer om en liten stund. Men förklara, varför behövs det så mycket regler? Måste man ha regler? Ja, alltså fram till EU-inträdet så var det knappt några regler alls. Och sen skulle vi implementera de regler som var. Och man försöker göra det lättare och ibland kan man väl tycka att det här varit bara svårare. Men tanken är ju att det ska vara säkra, bra affärer för leverantören. Att du inte ska gå till grannen och göra en stor upphandling och skicka lite pengar bakom ryggen. Utan här ska det vara regler för att säkra affären helt enkelt. Ser du att politikerna och de som skapar de här reglerna kan förenkla ännu mer i framtiden? Ja, man håller ju på med olika förenklingsutredningar, men tyvärr så verkar det som att det kommer ändå mer regler. Men nu håller man ju på igen med lagen om offentlig upphandling, den ska uppdateras 2022. Och man ska göra det lättare att göra direktupphandlingar med högre tak och så. Jag är ju ingen upphandlare själv vill jag säga. Ändå tycker jag offentlig upphandling är väldigt, väldigt intressant. Då är vi intresserade av att höra hur ni kom i kontakt med Upphandlingsdialog Dalarna. Vi börjar med Niklas den här gången. Jag kommer inte ihåg exakt hur det var. Jag tror det var i något nätverk eller något utskick som jag var med i. Som jag fick nyss på det. Och då var det väl ganska bra i tiden. Jag gick in och anmälde mig där och på den vägen är det. Och Lotta då? Jag fick ett samtal från näringslivsenheten som tipsade om det här. Och jag hade inte en aning om det här. Så att det var verkligen jättebra. Jag hade inte varit inne och tittat själv heller i sådana fall. Vad känns bäst för er? Vad har varit den största nyttan med det här stödet? Det är ju som du säger, Kerstin, att det är tryggheten. Mycket känner jag.
Jag som leverantör vet liksom vad som vad det ligger till grund för det här. Så att det är det jag tycker. Du, Niklas? Ja, instämmer. Tryggheten. Bli bättre på någonting. Förstå mer. Kunna ha någon som kan slänga ett extra öga på det. Ja, bli bättre. Tryggare. Jag tänker, har du några tal eller siffror eller uppfattning? Hur stor är den här marknaden, upphandling i Dalarna? Den är jättestor. Man räknar med 20 miljarder kronor per år när det gäller kommuner, stat och region. Och då är inte Trafikverket med, för de bara har drygt 40 miljarder. Så de är inte medräknade. Men 20 miljarder kronor, så att det är jättemycket pengar. Och kan vi få de pengarna att stanna i regionen, så är det ju det är jättebra för Dalarna. Så det här är ju en jättestor marknad, en stor potential och möjlighet. Ja, och det är ju så också att man kan ju vara rädd för det offentliga och man kan vara rädd för upphandlingen och att lämna anbud. Men när man väl har fått in en fot, så är det offentliga en väldigt bra kund. Du får dina pengar. Och det är som inte så att det offentliga går i konkurs, att här står du liksom på barbacka. Hur står det nyttan av det här för företagarna att få det här stödet och hjälpen? Det är väl som du är inne på, att dels också så stannar det i regionen och vi får ju liksom en samverkan på ett annat sätt om man kan jobba lokalt. Alltså, jag tänker, nyttan för mig och för stödet, så var det att man kanske att man gör någonting bättre nu. Alltså att jag hade nog fortfarande varit med i offentliga upphandlingar, men att vi kan göra dem bättre. Så det här är möjligt för fler att jobba med? Absolut. Absolut. Hur många vill vara med, Kerstin? Är det tryck på att få delta i det här projektet? Vi har ju våra anbudskurser som vi kör både digitalt och fysiskt. Och det är ju flera hundra företagare som har gått på de här kurserna. Tyvärr har det individuella stödet inte varit så där alltså de har inte stått och knackat och vill in till varje pris. Det gör mig lite förvånad. Ja, men jag tror att det har varit så att fram till pandemin så gick affärerna rätt så bra ändå. Man behövde inte vara med i den offentliga upphandlingen och de som var med, de kanske redan kunde det här. Men jag tror, jag märker nu att det har blivit en ändring. Det är mycket större intresse det här året än vad det har varit tidigare. Vi har ju kört samma koncept ungefär i 6-7 år. Kerstin, vad får du för respons ifrån företagare som har varit med i det här projektet? Vad får du höra? Nej, men de som är med på anbudskurserna, den är på ungefär 5 timmar. De säger så här, åh vad bra, jag kunde ingenting tidigare och nu känner jag mig mer förberedd. Sen finns det de som, och vi gör också ständiga utvärderingar vill jag säga, så vi har ju fått svar. Att man tycker att ja, men jag kunde mycket innan, men jag fick ändå lite mer. Så att vi vet med säkerhet att våra aktiviteter är, att man är nöjd, så att säga. När det gäller det individuella stödet så är det ju egentligen en kontakt mellan den upphandlande konsulten som vi har upphandlat och företagaren. Men nu har jag ju träffat två här till exempel idag som jag också har träffat tidigare. Och vet ju att alla har ju varit jättenöjda, eller ni har varit nöjda. Om ni skulle ha någon framför er, vad skulle ni ge för råd? Om man funderar, ska jag göra det? Ska jag ge mig in i det här? Klarar jag det här? Vad skulle ni ge dem för råd? Alltså, kör. Egentligen är det så, vill man som företag alltså växa, vill man ta mer andelar, vill man ta bättre affärer, större affärer, då är det liksom, och tidigare kanske sett det som ett hinder att det är okunskap, ja men då är det ju bara dumt och inte liksom, om vi lägger 5 timmar, om det där liksom som är första steget på att lära sig mer, det är bara att göra det, tycker jag absolut. Är man nöjd med de affärerna man har, fine, absolut, men det finns inget ont att lära sig mer. Du, Lotta?
Jag tänkte säga det också, precis som Niklas säger, att varför inte lära sig mer och passa på? Även om man är nöjd just nu så vet man inte hur sin situation kommer att se ut sen. Och just det att man har möjlighet att ta en större marknad. Vad har du för råd att ge om någon funderar på det här med offentlig upphandling? Ja, men då är det precis det Lotta sa nu sist. Att det kanske inte är aktuellt just nu, men det kanske blir om något år. Och då börjar man tänka, men vänta, får se, jag gick ju en kurs och jag vet hur jag kände då och jag vet att jag får ta kontakt med upphandlande myndigheter. Det är inte förbjudet. Jag kanske ska ringa upp en kommun och berätta vad jag har för företag och berätta om min affärsidé. Att inte vara rädd, det tycker jag är det viktigaste. Framåt då, hur länge kommer Upphandlingsdialog Dalarna att kunna hjälpa företagare med det här? Ja, det är ju en fråga som faktiskt vi har fått svar på mer eller mindre. Det här är ju pengar från Tillväxtverket, EU och regionen. Och regionen tycker nu att nu har det här projektet gjort sitt. Det går liksom inte att fortsätta projektform år ut, år in. Så man har bestämt att några mer pengar blir det inte i den här formen. Men det fortsätter ett tag till? Det fortsätter fram till sista februari 2023. Så än finns det möjlighet? Absolut, och det finns för varje företag. Du kan få 5 timmars individuellt stöd helt gratis. Så kan du gå en sån här kurs helt gratis också. Kan gå hur många gånger som helst om man känner att man vill gå en gång till. Man vill repetera lite. Ja, men det individuella stödet får man bara en gång. Det är bra med den offentliga upphandlingen. Det kan ge mer klirr i kassan, bättre affärer. Niklas, för dig så har det inneburit investering på ett annat sätt också. Jag tror du vet var jag vill komma någonstans. Mm. Ja, jag tror jag vet vad du menar. I den senaste upphandlingen som vi hade med Borlänge kommun så var det ett av kraven att vi skulle ta lite socialt ansvar och hjälpa nyanlända till att få praktik och arbetserfarenhet. Så att det har vi gjort. Berätta, vad har hänt? Mm, ja, vi har i dagsläget så har vi 3 killar från Syrien som jobbar hos oss. Och alla 3 kom in på bidrag. Vi sa absolut, kravet på den här upphandlingen var en, men vi har gått lite längre då. Men 3 stycken kom in på bidrag, nystartsjobb. Och i dagsläget så en heltidsanställd tills vidare utan bidrag. Så han är precis som vilken löntagare som helst. Kollektivavtal, följer bra lön, allting. Vi har en annan kille som är på väg. Vi är heltidsanställd, utan bidrag, svensk medborgarskap, allting. Så att, det är väl det fräna med att kunna ge någon möjligheten att när det slår väl ut. Då, det är väl den finaste formen av integration, eller man ska säga, när det fungerar. Verkligen. Ja, men jag håller med. I lagen om offentlig upphandling, där finns det en paragraf som heter, som ja, man kan kalla, eller den kallas, bör-regeln. Och den säger så här, när det är möjligt och lämpligt så ska man ställa sociala och miljömässiga krav. Och i det här fallet där Niklas var med, där var det möjligt och lämpligt. Och det förstår jag. Jag är ju inte insatt precis i den upphandlingen. Och då har man det som ett krav att inom ett halvår ska du ta in en praktikant. Eller i andra upphandlingar, större upphandlingar, när man säger ja, men just nu behöver inte du ha en miljöbil. Men om ett halvår när du har vunnit den här upphandlingen så ställer vi det som krav. Och att inte börja med att ja, ska ni vara med i den här upphandlingen så ska ni vara ha miljöfordon fullt ut. Utan vi kan acceptera att du inte har det, men successivt så ställer vi de här kraven. För det var möjligt och lämpligt. Och här har vi ju kontakt med företagarna, Dalarna och svenskt näringsliv. Och här är det ju en balans. Va? Att vi får inte ställa sådana krav så att det skärper. Att vi har sådana krav på Lotta där i hennes hotell.
och börja, så att hon känner, jag kan inte vara med. För ni ställer alldeles för stora krav. Jag har inte den typen av verksamhet så jag kan vara med. Men som sagt, när det är möjligt och lämpligt, och där behöver kommunerna och det offentliga bli bättre. Niklas sa någonting tidigare också, innan vi slog på kameran här, om att branschorganisationerna försöker vara med och påverka och göra det här enklare. Mm. Nej, men det är väl lite grann hur man som företag eller hur upphandlingarna kan bli bättre. Och det är ju så att jag har ju rätt och möjlighet och i mån av tid kunna ringa runt innan upphandlingarna är igång, så att säga. Och prata med kommuner och så kring vad jag tycker och tänker kring tidigare upphandlingar och bedömningssystem och prissättningsmodeller och allting sånt. Men samtidigt så har jag ju min egen verksamhet liksom. Jag kan ju göra det till de som ligger närmast, men ja. Men där kan jag tycka att det största, jag vet att vår branschorganisation, Glasbranschföreningen, trycker ut leaflets och guider och sånt till hur de tycker att glas bör upphandlas. Så att det blir win-win för leverantör och beställare. Men där, det är ju en större fråga kanske, men jag vet att det trycks på och det är där man lägger lite krut också, så att det blir över alla kommuner något sån här rätt förutsättningar och rätt modeller för upphandlingarna. Ja, nej, men någonting som man jobbar jättebra med ute i kommunerna, det är ju det här med tidig dialog, och där har Upphandlingsdialog Dalarna också skrivit en rekommendation. Hur jobbar man med tidig dialog? Vi har också gett ut kring socialt ansvarsfull upphandling, kring miljömässig ansvarsfull upphandling. Alltså en rekommendation ute i kommunerna. Hur jobbar man med de här frågorna? Och just tidig dialog, det är ju ett begrepp som man har en dialog med branschföretag i närheten. Kring att man till exempel fönster nu eller hotelltjänster eller vad det kan vara. Då bjuder man in. Och då kan man faktiskt resonera kring upphandlingsdokumenten och till och med fråga, är det okej? Det vi har skrivit, eller ställer de här kraven till det för er? Och den dialogen ska man ha och bör ha. Det låter ju väldigt vettigt. Mm. Har vi sagt det vi behöver säga om offentlig upphandling, tycker ni? Nej, jag tror inte det. Men för den här gången så får det räcka. Mm. Lotta, för några år sedan på skalan så var det 10 det jobbigaste, värsta. Hur tänker du kring offentlig upphandling idag? Vad är skalan på idag? Nu ligger den på 2-3. Och det är ju absolut enkelt. Ja, 2 säger vi. Och Kerstin, hur känns det för dig som lite ansvarig för det här projektet att höra om nyanställningar, positiva tongångar? Ja, men det känns ju fantastiskt. För projektets huvudidé är ju att stödja små och medelstora företag i regionen. Och det känns ju som att det här är i alla fall huvud på spiken. Ja, det måste jag säga. Det är precis det som ni har lyckats förmedla faktiskt. Just det att man får hjälp. Och du nämnde någon gång, ni ska inte stjälpa, utan ni ska hjälpa. Så ja, det har ni lyckats med. Ja, Tommy, huvud på spiken. Även snickare kan vara med i offentliga upphandlingar. Absolut. Mm. Vad tar vi med oss från dagen? Ja, vi tar med oss att det inte är så svårt som man kanske tror att det är. De författade meningarna, de kanske hör till historien. Att det finns en större dialog än vad man kanske tidigare har trott. Det finns hjälp att få. Och framförallt man kan ha en dialog med beställaren. Och att det finns en stor marknad som fler verkligen borde prova på, ge sig in i. Och det finns stöd och hjälp att få. Så det tar vi med oss. Det korta svaret från dig, Tommy. Vad har du för relation till offentlig upphandling? Bra relation. Skönt. Hörrni, därmed så sätter vi punkt för Marklund och Hafsdalen den här gången.
Ni ser oss på YouTube och Facebook och så hoppas jag att ni går in och gillar våra sidor. Och det viktigaste utav allt är att ni sprider budskapet om ni gillar det här programmet. Så basunera ut det över hela nejden. Nu säger jag som jag brukar, ha det så gott där ute så hörs vi framöver.